otroligt produktiv om jag får säga det själv idag. Ladda upp True Crimes videos på min kanal. Ögonbrynsprodukterna som jag använder är alla från är på att multitaska med att sminka. Så det ska vi dela ut till varandra. En vinge, alltså wow, jag har inte gjort det här. Hej och välkommen till den här videon. I denna videon tänkte jag att jag skulle göra en gammal modig get ready with me. Detta är en video som jag aldrig har gjort förut, men som jag väldigt länge har velat göra. Så jag hoppas att ni kommer tycka om denna första Get Ready With Me. Som ni har sett i titeln så har jag inte skrivit någonting Get Ready With Me For eller Get Ready With Me För eller vad jag skulle ha skrivit. Det är för att, to be honest with you, jag ska ingenstans efter det här. Jag ska bara vara hemma som jag är just nu. Och därför har jag inte lagt till någonting efter. Jag skulle gått ut med min kompis, men hon har väldigt tråkigt blivit sjuk. Så det blev ingen utgång för mig idag. Men jag tänkte ändå att jag ville spela in denna i och med att jag har planerat att spela in denna videon idag i väldigt många dagar. Nu börjar vi bara och sminka oss. Jag sätter alltid upp mitt hår när jag sminkar mig så att det inte är i vägen. När jag sminkar mig så börjar jag använda primer från Too Faced, deras hangover primer. Så mycket omtyckt om denna, jag har haft denna i så många år, jag älskar denna primer. Nu ska jag använda min foundation och jag använder en foundation från Tarte. Lampan som jag använder är en lampa från, vad heter det, Manfrotto. Det är egentligen, eller de är mest kända för deras stativ. Stativet jag använder just nu är också från det märket. Och det lilla stativet som jag alltid använder till min andra kamera är också från det märket. Deras stativ är otroligt omtyckta. Den lampan, jag använder ingen ring light för att, jag vet inte. Jag fick en i julas som snart ett år sedan. Men jag har aldrig börjat använda den. Jag vet inte riktigt hur den funkar. Och sen så gör jag också flest vloggar. Och då använder jag ju självklart ingen lampa så att. Ja, den här är en jätteliten lampa som man kan sätta uppe på kameran. Det jag tycker att denna lampan är väldigt vit, det var det jag skulle komma fram till. Att det är därför det är så himla vitt ljus, för att denna lampan, ja. Jag märker en sån otroligt stor skillnad när jag använder ljuset från lampan än om jag använder de lamporna jag har på, framför, vid mitt sminkbord. Ljuskvaliteten är så otroligt stor. Ja, nu ska jag använda min concealer från också Tarte, deras Double Duty Beauty. Jag älskar denna concealern. Nu ska jag börja med puder och jag använder detta pudret från Fenty Beauty, deras Pro Filter i färgen 185. Jag har varit så otroligt produktiv om jag får säga det själv idag. Jag vaknade väldigt sent, jag vaknade kanske 9:30. Jag brukar alltid kolla klockan när jag väl har bestämt mig för att göra det. Men jag tog upp telefonen och glömde kolla klockan idag. Tills jag hade kollat på en video på YouTube och så var klockan 10. Då insåg jag att jag hade kanske vaknat vid 9:30. Men efter det så har jag varit väldigt produktiv. Jag har inte legat i sängen sedan dess. Jag började med att ta en dusch och raka mig. Så jag har fixat mig på så sätt också. Sen så busade jag mig. Ja, jag brukar inte göra det. Men jag kände för att göra det idag. Jag hade ju planerat att jag skulle göra det idag också i några dagar. Men sen så blev det ju ingenting. Men jag vill ändå busa mig. Jag ska träffa några kompisar imorgon. Så ja, jag kände för det. Varför la jag så mycket puder på min näsa? Jag fastnade lite i att göra det på näsan. Vad gjorde jag sen efter jag hade busat? Ja. Jag vet egentligen inte, där kanske inte jag var jätteproduktiv. Jo, efter jag hade busat så redigerade jag videon jag spelade in igår. Och i den videon så sa jag att ja, den här vill jag inte ska komma upp så sent. Jag hinner inte redigera den tills imorgon när nästa video ska vara uppladdad. Så denna får komma upp fjärde advent. Men som sagt så redigerade jag den innan idag och den är uppladdad och står på schemalag. Så att jo, jag skulle fått upp den tills idag. Men jag
valde att inte lägga upp den på söndag. Och sen den andra videon som också var färdigredigerad och klar, att den fick komma upp idag istället. Som jag hade bestämt. För jag nämnde ändå att åh, tråkigt att jag lägger upp den fjärde event. Och då blir det konstigt om jag sen inte gör det. Nu ska jag lägga contour eller bronzer. Jag vet inte vad som är skillnaden, för att vara helt ärlig. Från Tarte också. Märker man att jag gillar Tarte eller? Det är en palett här som heter Play Volume 2. Jag älskar denna. Den är väldigt, väldigt, väldigt pigmenterad. Men den är så himla fin. Ja, nu hoppas jag inte att jag lagt för mycket. Jag har faktiskt ingen koll om det blev mycket eller inte. Jag kan lätt tycka att det blir för mycket bronzer. Jag tycker, eller i alla fall på mig själv, så bara, åh nej, nu blev det för mycket. Där. När jag bara har lagt och inte tänkt på det. Är också med olika ljus. Jag tycker att mitt smink alltid ser bäst ut i det ljuset som jag har där jag sminkar mig. Sen när jag går i dagsljuset så ser det helt annorlunda ut. Nu ska jag lägga blush också från samma. Det är en bronzer, blush och highlighter i denna. Och när jag väl använder den så använder jag alla tre. Så jag kommer använda highlighter också från samma palett. Det känns så skönt att nu ha alla videos för denna veckan färdig uppladdade och helt klara. Jag har även fixat den grejen som jag lägger upp på Instagram story. Det har jag också fixat. Det fixar jag också på samma program som jag fixar mina thumbnails. Som jag nämnde i den videon som är en vlogg från Stockholm och ändring på kanalen, så är jag väldigt intresserad av att börja ladda upp true crimes videos på min kanal. Jag är väl en nörd, kan man nästan säga, i true crime delen eller vad man ska säga, kategorin. Jag älskar och kolla på true crimes videos och podcasts och dokumentärer och allt som jag tycker det är så intressant. Men vad jag skulle komma fram till är att jag kan nämna det i denna videon också. Skulle ni tycka att det är en rolig idé att kolla på när jag pratar om true crime fall, mordfall som är lösta, det kan ni kommentera i kommentarsfältet. Och om ni tycker att jag borde sminka mig samtidigt som jag pratar, eller om jag ska bara prata och bara fokusera på det. Jag vet inte riktigt hur bra jag är på att multitaska med att sminka och prata samtidigt. Här har vi ett test. Jag tycker att min röst i alla fall blir väldigt annorlunda när jag fokuserar. Så jag vet inte om det är något för mig att sminka mig samtidigt som jag pratar, och det ska bli intressant. Jag känner också att jag kommer bort och pratar om något annat som inte är särskilt intressant. Men om det ändå är ett manus som jag har framför mig, så blir det väl ändå att jag inte babblar bort och pratar om något annat som inte är intressant. Ja, just det. Ögonbrynsprodukterna som jag använder är alla från Benefit. Det är deras 24 hour brow setter och deras eyebrow gel som har färg. Nu är den jag använder texten utsuddad, så jag kan inte läsa på den. Men och sedan pennan jag använder heter Perfectly My Brow Pencil. Allt som sagt från Benefit. Jag tänker inte använda detta nu, men annars nu när jag är färdig med mina bryn så börjar jag med mina ögon. Och då brukar jag alltid använda denna eye primer från Too Faced. Jag kan inte se vad den heter för det är också utsuddat. Men denna är alltid den eye primer som jag använder. Jag tycker den är superbra. Rekommenderar verkligen. Men i och med att jag snart ska ta bort mitt smink och sådär, så tycker jag att det är onödigt att använda den. Så därför ska jag inte göra det. Då ska vi gå över till ögonskugga. Jag tänkte använda ännu en gång Too Faced Chocolate Bar Highlighter. Älskar denna. Imorgon så ska jag inte ut, även om att det är fredag, för att jag jobbar sen på lördag. Och jag kommer inte riktigt orka det. Jag jobbar också till 18 på fredag, men sen direkt efter jobbet så ska jag till en kompis, för vi ska dela ut våra julklappar. Vi har haft sådana här Secret Santa.
Så det ska vi dela ut till varandra imorgon. Så jag kommer åka till min kompis direkt efter jobbet. Så ska vi äta och dricka glögg och ha en mysig stund tillsammans. Jag vet inte vad jag ska göra nu för någonting mer. Om jag ska göra något mer med ögonen eller om jag ska lämna det som det är. Jag funderar på att jag skulle för första gången göra eller fixa highlighter. Nej, eyeliner menar jag. Med ögonskuggspalett som många använder. Wow, det blev en vinge. Alltså wow, jag har inte gjort det här på så många. Alltså på riktigt har jag inte ens testat att göra highlighter på otroligt många år. Men det är för att senaste gången jag gjorde det, det blev så fult. Jag skulle spela in en video. Jag spelade in en video samma dag. Det är jättesmart. Men nu gör jag ju samma sak igen. Jag spelar in en video och lägger eyeliner för första gången. Man bara, eller ja, typ första gången. Alltså så här, jag vet också inte hur vingen ska se ut. Hur ska man veta vad den ska vara? De blir alltid jättefula på mig de gångerna jag har gjort det. Men jag tycker att eyeliner är så otroligt fint alltså. Det är väldigt svårt med en ögonbrynspenna att få det längst in. Så jag lyckas inte riktigt med det. Men annars tycker jag väl ändå den är helt okej. Alltså, jag kommer säkert redigera detta och bara nej, det är superfult. Alltså nej, varför skulle jag försöka med eyeliner? Det får jag göra när jag sminkar mig och det inte ska upp på YouTube. Nej, och så kommer jag behöva ha min thumbnail med det här. Då fattar man ju ingenting. Det här med eyeliner har aldrig någonsin varit min grej. Det är därför jag aldrig gör det. För att jag har ingen aning om hur man gör det. Tekniken och så. Jag har börjat använda mitt keratin från By Baxter igen. Jag vet inte, jag har börjat använda den innan jag lägger på mascaran. Sådär. Och sen ska jag använda en mascara från Tarte Lights Lashes. Lights Camera Lashes. Den ska jag använda först. Jag kommer att använda två mascaror också. Bara för att jag känner för det. Mascaran jag använder nu är Too Faced Better Than Sex mascara. Älskar den. Nu tänkte jag att jag ska använda det som jag öppnade i min senaste video. I min senaste video så öppnade jag mina kalendrar. Om du inte har sett den så lägger jag den i ett och i beskrivningen. Det var en lip injection från Too Faced. Så jag vill testa och använda den och se om den ger något resultat. Sist men inte minst ska jag använda mitt läppstift från Katie Cat Mate. Som jag visade i min packa med mig. Den lägger jag också i beskrivningen och i ett. Det är i färg Kitty Purry. Den är ganska lila, men jag älskar den här färgen. Så där, och nu var min sminkning färdig. Nu har jag lagt på allting som jag ska. Jag ska bara, som jag menar, glömma nu, lägga på setting spray. Jag använder just nu setting spray från MAC. Kan lägga in det här, jag vet inte vad namnet är. Annars använder jag Too Faced. Nej, Urban Decay's setting spray. Så där och där är sminkningen helt klar. Jag är som sagt inte nöjd, så ni får inte kommentera någonting. Men det här med att lägga eyeliner var inte särskilt smart. Jag hoppas att ni tyckte om denna videon och att ni har en fin jul. Denna kommer som sagt ut innan jul precis. Så god jul. Om ni tyckte om videon får du inte glömma att klicka på tummen upp. Prenumerera och klicka på klockan så att du får en notis nästa gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag att du kommer att kolla på min nästa video som förhoppningsvis kommer ut på söndag.